Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån 7 Spirans foto, vi har galopp för 6 Kent Von D, galopp 4 Mr. Goldstein, 5 Iduna. 7 Spirans foto i täten där bakom ett Farmer Nigo. Galoppkort sådan hade vi för 2 Fast Alexander, där som tredje då 3 Neo Palema. Vi ser som femte 8 Max Milcrofter. Det är 7 Spirans foto som anför där i utgången av den första svängen där bakom ett Farmer Nigo, 2 Fast Alexander. Strax upp till 500 meters passeringen då tar 2 Fast Alexander över täten 500 meter på en 20,2. Som andra 7 Spirans foto där som tredje då ett Farmer Nigo. Som fjärde ser vi 3 Neo Palema, bit ner som första häst i andra spår, nummer 11 Dröm Elin. Har i sin rygg 9 Play Surprise, 5 inner, 8 Max Milcrofter, det är då 6 inner för 9 Play Surprise. Just nu som 2 i andra spår, nummer 10 City of Peace. En bit ner i spåren 12 Pimi Label. Samtidigt som ledande 2 Fast Alexander har travat kilometern på en 19,8. Tittar vi längre ner i fältet så är det nu tredje ytter för 6 Kent Von D. Avslutar hela gör 4 Mr. Goldstein. När vi nu är ute på slutrundan, ledande 2 Fast Alexander har nu 12 Pimi Label på utsidan. 7 Spirans foto finns i rygg på ledaren. Vi har galopp för 11 Drömmen. Liten lucka till fjärde hästen, ett Farmer Nigo där som femte, 3 Neo Palema. 700 meter till mål för ledande 2 Fast Alexander som har 12 Pimi Label på utsidan där som två i andra spår. Diskvalificerad nummer 5 är Duna Morgan Ivarsson. Där som två i andra spår, 3 Neo Palema. Vi har dem här med halvvarvet till mål in i slutsvängen då med 2 Fast Alexander i täten, har halva längden till utvändige 12 Pimi Label. Ut ett spår då 3 Neo Palema. Vi har dem här med 300 meter till linjen. 2 Fast Alexander med 12 Pimi Label på utsidan. En bit ut i banan har vi 3 Neo Palema, även 10 City of P6 Kat Von D. Vi har dem här vid upploppets början. 3-4 hästar i bredd. I andra spår just nu. 12 Pimi Label. Bäst fart under rovarna har 10 City of Peace. 10 City of Peace. Här kommer även 4 Mr. Goldstein. Men är 10 City of Peace.